På 1600-talet skaffade sig Sverige ett fort i Afrika. På 1700-talet en ö i Västindien. Båda förvärven satte nationen i kontakt med slavhandel och slaveri. Vad innebar de här innehaven? Och hur bör man se på dem? Peter Luthersson samtalar med Joakim Östlund, docent i historia vid Lunds universitet. Och med Åsa Karlsson, filosofie doktor i historia och huvudredaktör för Svenskt biografiskt lexikon. Sverige hade koloniala ambitioner och ville nog, åtminstone vissa svenskar, gärna att vi blev en slavhandelsnation. Men det var slavhandel med förhinder. Först kan man säga att vi fick eller skaffade oss en fästning i Afrika för att samla upp slavar. Man hade ingenstans att transportera dem och sälja dem i grova drag. Det fanns ju det också. Och sedan så hade vi en ö i Västindien att ta emot slavar på, men ingenstans att hämta dem ifrån. Man kan börja där med en sån beskrivning av ambitionen som var stark att bli en del av kolonialhandel och slavhandel. Och sen, man brukar ju säga att Sverige är en misslyckad kolonialmakt eller slavhandelsmakt. Men ambitionen finns där och den uttrycks starkt i olika sammanhang. Och man gör det man kan man väl säga. Och det finns många intressanta exempel som just illustrerar detta i litteraturen. Till exempelvis berättelsen om Brink, Abraham Brink tycker jag. Ett ganska typiskt fall för hur svensk slavhandel kunde se ut. Abraham Brink ska vi säga då, det är en svensk kapten på ett fartyg som heter Sveriges vapen som testar sån här triangelhandel i slutet av 1700-talet, men som blir ganska ett misslyckat försök får man säga. Precis, jag tycker det är intressant med när man frilägger och synliggör aktörerna som är involverade i det här projektet. Så det börjar med på något sätt Johan Joakim Laurin från Visby som åker ner till Amsterdam till sin morbror som heter Johannes Foreus som har ett handelshus där som heter Foreus och Svart. De två samarbetar och ombildar det här bolaget till Foreus och Laurin och som är då involverade i kolonialhandel och slavhandel och sen även som dessutom samarbetar med nederländska Västindiska kompaniet. Sen händer det en intressant sak. Politiken förändras, krig mellan Frankrike och England. Laurin köper nu skepp och planerar att han ska omlokalisera sin verksamhet till Sverige. För Sverige har en neutral flagga. Han tar kontakt med göteborgarna, en mäktig man i Göteborg, som han blir kompanjon med och får också, han blir borgare i Göteborg och får därmed tillstånd att använda den svenska flaggan för handel. Så det är göteborgaren och Laurin som då samarbetar och drar igång då en sån här slavhandelsexpedition med hjälp av Foreus också i Amsterdam. Och det är flera aktörer då. Göteborgaren tillhandahåller den svenska flaggan, Laurin kapital, Foreus tillstånd från Västindiska kompaniet att få handla med Elmina, helt enkelt, slavfortet i nuvarande Ghana. Så jag tycker att Abraham Brink illustrerar på något sätt liksom hur... Abraham Brink är kaptenen som vi sa. Och som också ger sig... Ska vi säga någon tidfästa? 1796-97. Slutet av 1700-talet. Ja. 96, tror jag det här, ja. Och det illustrerar på något sätt hur olika faktorer sammanfaller och möjliggör då ett svenskt deltagande. Det är många aktörer som är involverade i det. Och det finns en bok om det där som går ganska... Eller som redovisar det hela i detalj genom att den är koncentrerad på just denna handel och denna färd med som Abraham Brink gör, som är skriven av en författare som heter Ann Agard. Triangelhandel, ska du förklara vad det är? Oj. Nej, det tror jag Joakim ska göra. Ska jag göra det? Ja, absolut. Ja, mitt fält är Medelhavet. Kort då, vi kan återigen använda Brink som ett exempel då. Så, och Laurin och kompani vill ju då... de har varor som de köper i Amsterdam bestående av järn, svenskt järn är det.
speglar olika liksom, produkter som man ska sälja. Det är ofta tyger och glaspärlor och brännvin och sådana där saker. Så vi har produkter från Europa som ska säljas i utbyte då, mot slavar i Ghana, Elmina, som fraktas över Atlanten till Amerika och som säljs i utbyte mot socker, kakao och kaffe. Så det man vill ha då. Och Amerika då, det är Västindien. Västindien, Karibien, ja. Mm. Men där fångar man ju in ganska mycket av det som är Sveriges involvering i slavhandeln. För det är ju både att vi faktiskt skeppar slavar på svenska skepp under svensk flagg. Men järnet. Järnet har vi, ja. Det där svenska järnet som alltid liksom ska vara med i alla sammanhang. Det är ju ganska viktigt här. En viktig del liksom i vår del i den här I hanteringen också vad gäller kedjor och sådant som används inom slavhandeln är ju svenska exportprodukter. Och sen nästa steg, sockret eller sen kaffet så småningom andra produkter som man gärna använder i Europa och i Sverige. Så att vi har ju många punkter där vi liksom finns med i det här globala spelet. Produkterna är väl motorn i det här. För att socker och kaffe och tobak har varit förbehållet väldigt få i början på 1700-talet. Men blir så att säga mer och mer allmänna produkter och efterfrågas bredare. Och kommer att involveras i en vanlig livsstil i Sverige och Europa. Och då måste ju det här tillhandahållas på ett eller annat sätt. Mm. Det är också fascinerande att tänka att man brukar ju tala om kaffehusen. Mm. Där man kunde sitta och läsa tidningar och debattera. Som en ganska viktig plats där vår lite modernare demokrati börjar utvecklas. Men det byggde lite grann på slavarbete. Det är liksom en paradox i det hela. Ja. Jo, och man kan då illustrera svensk involvering i den här handeln då på olika sätt. Bland annat just med konsumtionsvanorna. Och där är ju sockret, som du säger, viktigt. Och vi har ju sockerbruken, Sahlgrenska sockerbruket i Göteborg, som ett exempel på det. Där man handlar in då slavproducerat socker. Och man kan också se det i statistiken hur konsumtionen av socker ökar under 1700-talets gång. Och sen har man andra kolonialvaror som bomull och annat som också är en produkt av den här handelskedjan. Men om vi ska börja med att gå tillbaka till den första svenska. Alltså man kan säga att svenska slavhandeln är ju två perioder. Det är en i mitten på 1600-talet och sen är det en i slutet på 1700-talet och en bit fram i 1800-talet. Eller den svenska slavhandeln ger fel associationer. Men den svenska involveringen i slavhandel, det är ju, ambitionen finns men förmågan att förverkliga det är av olika skäl begränsad. De två svenska regenter som är involverade är ju egentligen drottning Kristina och Gustav den III. Drottning Kristina är med henne när det svenska Afrikakompaniet skapas i mitten på 1600-talet. Och där bedrivs lite triangelhandel med svenska fartyg. Mycket, mycket begränsad, men på 1640-talet. Och sen anläggs ett fort i Ghana. Volymmässigt så är det väl, jag tror inte över 1000 slavar som man handlar med sammanlagt i den här första omgången. 2000 är en siffra jag har sett. Okay, men ja, det är ju ganska små siffror. Och det har väl gjort att man ofta har velat tona ner Sveriges roll i det här. Men det är farligt att både undervärdera och övervärdera på något sätt Sveriges roll här. Jo, visst. Alltså, på något sätt så handlar det om kvantitet och statistik blir en moralisk fråga. Precis. Och det är någonting som debatteras inom forskningen också, detta väldigt mycket. Hur vi kopplar då statistik, siffror till moral. Mm. Viljan finns ju där, men ja. Precis. Mm, det är en delikat fråga. Man kan säga att där är etapp ett. Och man börjar anlägga en fästning då, 1652. Den finns fortfarande kvar i Ghana, men den är svensk i 12 år, sedan blir den brittisk. Och under de 12 åren så har ju Sverige så att säga en fästpunkt. För att med slavhandeln är det ju så där att de olika nationella intressena är ju ganska starka. Och för att få produkten, slavar, så måste man
behärska territorium på den afrikanska kusten. Och det gör ju Sverige denna korta tid. Men då har man problemet att man inte har någon egen ö i Västindien. Och så hittar man lösningen och de här 1000 eller 2000 som det är fråga om, de går ju väsentligen till São Tomé som är en portugisisk besittning. Sen är det ingenting fram till att Sverige 1784 får en ö. Mm. Man skulle kunna flika in dem i det här Medelhavet också. Att där pågår också saker som jag själv då har upptäckt till min förvåning och fasa, höll jag på att säga också. Men traditionellt sett så har vi ju liksom framförallt fokuserat på den transatlantiska slavhandelskedjan. Men givetvis så gick karavanerna både till väst och öst från det inre av Afrika. Slavkaravanerna gick också österut mot Indiska oceanen och den marknaden och Medelhavet som marknad. Och det har också en lika långt, det har en ännu längre tradition som går tillbaka till antiken. Och som också frodas under 1700-talet faktiskt. Jag vet, det finns ju en ekonomhistoriker som heter Paul Byrock som har gjort beräkningar om den afrikanska eller slavhandeln från Afrika. Och de siffror han redovisade är att till Osmanska riket och Arabiska halvön och så exporterades 14-15 miljoner slavar och transatlantiskt till Karibien och USA och till övriga europeiskt kontrollerade områden. 11,5 miljon. Holger Weiss i en bok som ligger där framför oss har siffran 12,5 miljon. Det är viss osäkerhet, men slavhandeln till muslimska områden började tidigare, var mer omfattande och upphörde senare. Mm. Här blev också svenskar slavar. Det stämmer. I samband med Sveriges handelsexpansion då, som också gick mot Medelhavet. Man ville komma åt det var en av världens främsta marknader, Medelhavshandeln och Levanten. Och det satsade man ju på redan från 1916-talet och framåt. Och svensk maritim närvaro expanderade där under hela perioden. Och det var ju en konfliktzon. Konflikten stod i en sorts lågintensivt kaparkrig kan man säga mellan Osmanska riket och dess provinser i Nordafrika plus Marocko som var ett fristående sultanat och europeiska handelsmakter då. Och det handlar om kontrollen av handelsvägarna i Medelhavet. Och i den konflikten så innebar det att man tillfångatog skepp och besättningar och varor och sålde bytet då på slavmarknader. Och det gjorde man på båda sidor av den här konfliktzonen då. Både turkar eller algerier och nordafrikaner såldes på den kristna sidan, liksom europeer såldes för fulla muggar längs med den nordafrikanska kusten helt enkelt. Och där ser vi också svenska sjömän som säljs på de här auktionerna, på slavauktionerna. Du har en lista där i slutet av din bok som heter Saltets pris. Mm. Knappt 200. Ja, precis. Alltså det, återigen, det är svårt här med siffror. Ja, det är svårt med siffror, men det ger ändå någon slags uppfattning om ungefär 200 volymer. Personer. Det stämmer, ja. Och återigen, här, sjömansyrket är väldigt internationellt och svenska sjömän gjorde då karriär på andra fartyg också. Många, jag tror 10% av alla sjömän på nederländska skepp var svenskar exempelvis. Mm. Så många togs också ombord på under främmande flagg. Så det är svårt med statistiken, men man kan åtminstone, jag försökte räkna, man kan belägga då 200 personer tror jag min lista säger faktiskt. Men jag tror att långt fler togs och framförallt under 1600-talet då när man kan notera att flera skepp tas och sen försvinner bara informationen om detta. Och det som händer är ju också någonting liknande vad vi har kunnat se i närtid att man kan friköpa de här. Det blir en slags kidnappningsverksamhet där man friköper dem ifrån hemländerna. Absolut, det var en stor affärsverksamhet då, friköpningsdiplomatin man kan kalla det för. Och det finns forskare som hävdar att liksom bankväsen uppstod eller
professionaliserades på grund av den här enorma verksamheten i Medelhavsområdet då. Där det är många aktörer involverade i den här handeln. Många olika intressen som påverkar också detta. Så det var ett intrikat system då med handlare. Och man tyckte politiskt att det var väldigt viktigt också att man skulle friköpa de här kristna, som man sa. Ja. För att när jag har studerat 1700-talet och den ambassad som vi hade i Konstantinopel, i Istanbul, så var ju det ett väldigt viktigt mål när man etablerar den redan på 1710-talet, att man ska försöka friköpa kristna slavar. Och då är det inte bara svenskar, utan man kan tänka sig tyskar och så vidare också. Så att den politiska makten var det här en viktig sak. Ja, det tycker jag också. Ja. Det tycker jag också är fascinerande, att man, liksom, att man bryr sig om de här skruttgubbarna som hamnar i kläm helt enkelt. Och att de här gubbarna då även förväntar sig hjälp när de skriver brev hem till fruar eller till kungen direkt då. På 1600-talet så förväntar de sig att jag har hamnat i olycka, jag är slav, jag kommer säljas, jag är rädd. Nu förväntar jag mig av dig, kungen, då, att du köper hem mig. Ja. Och bara det tycker jag är ganska fascinerande, att man har en sån förväntan, en föreställning om att man ska få hjälp helt enkelt. Och man får det, även om det är oerhört komplext och många friköpningar misslyckas såklart. Ska du förklara namnet till den bok du har skrivit om det här? Det tog mycket tankekraft att knäcka titeln, men det hänger då såklart ihop med Sveriges behov av salt, som var oerhört viktigt för rikets överlevnad under, framförallt för att bevara mat under vinterhalvåret då, så var saltet måste. Och grejen var då att man fram till mitten av 1600-talet hade importerat salt av olika mellanhänder, och det var dyrt. Därför vill man nu mitten på 1600-talet dirigera handelspolitiken och segla direkt då till saltkällorna i Medelhavet på svenska skepp. Men då seglar man då in, som sagt, i den här konflikten, och saltet hade, det var billigare, men man betalade också ett sorts humanitärt pris då i form av de här tillfångatagandena och förlust av människoliv helt enkelt. Så det är väl det jag vill illustrera på något sätt med titeln. Att den här det är mycket bra titel. Ja, tack. Och det visar hur de här produkterna är drivande i den verksamhet som finns. Visst. Om man ska titta på den där andra svenska perioden när vi får en ö. Det hänger ju också samman med handelsrättigheter, för så vitt jag minns så Sant Bartolomé blir svenskt 1784, därför att Frankrike, som är de som överlämnar ön till Sverige, får handelsrättigheter på Göteborg i utbyte. Och Sant Bartolomé är en klippa i havet. Något av en besvikelse för Gustav III. Han ville väl gärna ha en plantage och liksom en sån här klassisk slavplantage. Mm. Men det lämpade sig inte så bra, har jag förstått. Nej, det var väl för stenigt och för lite jordbruksmark eller odlingsmark. Så. Mm. Och det är ju så att säga en förklaring till att det blir att de här omfattande plantagen i ett varmt klimat där man odlar de här produkterna som vi talade om, som socker. Det är ju att man säger att vita kan inte arbeta i det där klimatet, för man klarar inte av det. Så att vi måste ha svart arbetskraft, för de klarar klimatet. Hur ska vi då kunna få svart arbetskraft till de här karibiska öarna där vi ska odla socker? Ja, men vi lägger beslag på dem i Afrika, ofta genom affärsuppgörelser med svarta stamhövdingar och så. Men sådana där ser ju slavlogiken ut. Det var ju billig arbetskraft också. Ja. Alltså det krävdes ju liksom en billig arbetskraft för att få de här plantagerna verkligen ekonomiskt lönsamma. Även om Adam Smith var mot slaveriet av ekonomiska skäl. Ja, men man har ju visat ganska mycket forskning att det var väldigt lönsamma under perioder, de här stora bomullsplantagerna till exempel. Men så fort liksom man börjar kraven på vilka levnadsförhållanden slavarna ska ha ökar, så blir de dyrare att hålla i drift. När de får ha familjer blir de dyrare och så. Så att
Det är ju ett väldigt otäckt system som verkligen bygger på att människor bara är arbetskraft och ingenting annat. Det är ett fasansfullt system, ja, naturligtvis. Och, jag menar, som vanlig människa så tycker man att det är underligt. Detta är inte särskilt långt tillbaka i tiden. Och att det kunde fortgå, att så många kunde ha medvetenhet om det och vara involverade i det utan att... att det upphörde snabbare än vad det gjorde. Man kan säga i och för sig att, tror jag, att expansionen under 1700-talet påskyndade förbuden. Återigen kan man titta på svenskar. När Gustav den tredje driver ju på för att få igång någonting. Och några som då blir involverade är de här Swedenborgarna som har helt andra idéer med att Sverige skulle, eller att man skulle anlägga ett slags mönsterstat i Afrika, det nya Jerusalem, ett utopiskt samhälle. Och för att rekognosera för det där så åker till exempel Carl Bernhard Wadström och Anders Bergman till Senegal i slutet på 1880-talet. Men då får de ju den erfarenhet som gör dem till starka motståndare mot slaveriet. Det är många sidor i det här förslaget till en ny idealstat. Alltså, dels handlar det om att man säger att man tycker att det är onödigt att man fraktar människor över havet för det är så brutalt. Och varför inte då låta dem vara kvar i Afrika och låta dem producera varorna där då som är av intresse. Så det är lite dubbelt ju detta, såklart. Men det är ett steg framåt, utan tvekan, att kritisera framförallt de fruktansvärda frakten över havet då. Så på ett sätt så vill de ju ändå ha kvar det ofria systemet i någon mening, om man läser noggrant då. Holger Weiss tar upp detta lite grann i sin bok. Så det finns en... problematiska aspekter fortfarande kvar i detta här. Men det här att Sverige kommer in så sent i det då? Ja. Att liksom, vi kommer inte igång före slutet av 1700-talet när en del andra länder liksom är på väg mot förbud och börjar tycka att det här är inte okej. Mm. Och vi fortsätter liksom lite längre också eftersom... Jo, jag håller med. Ja. Jag tycker man får inte glömma de här kritikerna. De är jätteviktiga att liksom berätta deras historia också. Ja. Det tycker jag. Men det är segt. Det går långsamt. Ja, precis. Men det här du säger att man tänker sig att man ska ha slavarbete i Afrika. Det tänker sig också Wadström, åtminstone innan han har varit i Senegal. Det blir ju så att säga utifrån... Det är ju den där konstiga, välmenande uppfattningen också, att man ska hjälpa de svarta att civiliseras. Och om man hjälper dem till att komma in i någon slags arbetsmoral och sådär, visserligen då som ägda av någon annan, så skulle det vara något bra i en civilisationsprocess. Allting blir liksom trassligt och hänger samman med föreställningar som bara är begripliga så att säga, där de uppstår. Men i efterhand kan vara svårare att förstå sig på. Men historia är ju på något sätt att försöka förstå under vilka betingelser människor agerade när de agerade. Så. De såg sig som handelsvaror. Det är väldigt cyniskt och grymt. I grund och botten, det kan man inte komma ifrån. Och det tar lång tid att förändra de här föreställningarna. Så det är en gripande läsning tycker jag på många sätt och vis. Man inser vilken kraft det finns i föreställningar. Mm. Och att det är långa processer som ligger bakom att hur vi förändrar våra föreställningar om och samtidigt så kan man ibland se att det fanns en ganska stor motvilja mot slaveriet i Sverige. Mm. Det finns en svensk som heter Svante Magnus Svensson som emigrerade till USA och blev första svensken i Texas 1839 tror jag var. Och han var så där superdriftig och startade en stor ranch och tog dit en massa, han kom från Småland och tog dit en massa smålänningar. För att han ville inte använda slavarna, han hade sina småländska cowboys istället. Och bland annat så kom hans mamma dit och bodde hos honom i Texas i 2 år. Men hon tyckte dels att det var för varmt och dels tyckte hon så illa om slaveriet. Så hon åkte hem till Småland igen. Och det tycker jag, det visar att det liksom ändå fanns
motvilja mot slaveriet. Alltså, nu talar vi 1840-talet, när det här precis håller på att upphöra i Sankt Barthelmi, i ganska vanliga befolkningsgrupper. Mm. Visst. Det, alltså, så fort det blir spritt protesterna emot slaveriet, så är det ju lätt, tror jag, att få opinioner bland vanliga människor ändå emot det. Det visar väl utveckling. Men om man tittar då där Sankt Barthelmi, eller jag sa i början att ja, det lämpade sig då inte för plantager. Och då skulle det istället vara en handelsstation. Och det är det ju. Och det passerar slavar. Där svenska staten lägger beslag på tullintäkter. Omfattningen är, om man ser det stora hela i tal, väldigt begränsad. För att ge en uppfattning om det, kanske 6 000. Det är så svåra källmaterial, ja, om jag det har förstått. Källmaterial. Alltså mycket är förlorat. Va? Holger Weiss har någon siffra 5 900. Ja, och han säger inte över 10 000. Mm, eller ja, precis. Men, ja, det är jättesvårt att säga, tror jag. Mm. Och det blir aldrig särskilt ekonomiskt framgångsrikt. För Sverige, det fungerar vissa perioder, men sen inte. I Storbritannien så har man börjat få de där motrörelserna, mycket burna av kväkare och evangeliska kristna. Vi ska inte glömma att detta är stora frihetsrörelser. Så då kommer de här förbuden. Ja, en del danskarna beslutar ju om sitt första 1792, men det träder i kraft först 1802 och sådär. Britterna 1807 förbud mot handel och 33 mot att det finns slavar på brittiska kolonier. För svenskarna kommer de första egentliga lagarna 1823 och 1830. Sverige är ganska sent i den där processen. Och den sista slavens friköps 1847 eller någonting i Sankt Barthelmi. Ja. Och där kommer förbudet. Alltså, de här förbuden 23 och 30, det är att vara involverad i slavhandel. Medan förbudet att det finns slaveri på svenskt territorium är 1845. Och sen får vi inte glömma att många aktörer också såklart var afrikaner som gjorde revolter och som protesterade mot detta. Så deras röst är också viktig i den här berättelsen. Mm. Att de också var såklart motståndare mot detta och gjorde vad de kunde för att förhindra det också. Ja, förhindra slavhandel. Ja, visst. Ja, just det. Frigivna slavar som skrev vittnes... Liksom, men allting är emulerat i historien. Det finns också frigivna slavar i Västindien som blir slavägare. Och så att det där att helt arbeta med hudfärg som en slags lösen för det är inte fullt ut fungerande. Tack så mycket. Tack.